Studera sambanden och tänk dig en fortsättning. Okej, då har du 1 plus 2 är lika med 3. Och sen fortsätter med 4 plus 5 plus 6 och sen 7 plus 8. Okej, om man tänker så här. Det här är rad 1. Det här är rad 2. Och här är rad 3. Och sen ser vi har rad 49 här. Och då har vi, ser du att den här är 3 upphöjt till 2. Okej, och sen den här är 2 upphöjt till 2. Och sen den här är 1 upphöjt till 2. Så jag kan tänka att det första här är 49 upphöjt till 2. Och sen om du ser här nu, då adderar jag rad 1 med en rad till. Så det första talet plus radnummer 1. Då får jag här. Och sen kommer jag och addera den här nu då. Första, om jag kommer här nu. Första addera med radnummer. Addera med radnummer. Så 1 plus 1 plus 1 blir 3. Vi tittar om det är rätt här. Så första är 4 plus radnummer 2. Så får jag 6. Så har jag här 4 plus radnummer 2 plus radnummer 2. Så får jag 8. Som jag skulle konstatera här nu. Det sista talet måste vara här. Första, 9. Addera med 2 radnummer. Ska vi se om det är sant. Då har vi 9. Addera med 2 multiplicerar med 3. Så 9 plus 6. Är lika med 15. Ja, det funkar. Så jag har nu här. Det sista talet måste vara 49 upphöjt till 2. Addera med 2 stycken 49. Så kan vi titta. Så 49 multiplicerar med 49. 9 gånger 9 är 81. Så 8 där. 36, 44. Där är vi klart med den. Och sen 36. 3. 16, 19. Så 1, 0. 4. 2. Så har vi 2, 4. 2, 4, 0, 1. Addera med 49. Gånger 2. 18, 98 plus 98. Så 8 plus 9, 1 är ju 9, sen 9, 2, 4, 9, 9. Så svar 2499. Det finns olika sätt att tolka den också. Som sagt, det är samma sak här. Och då tänkte man på rad 50, som är 50 upphöjt till 2, som ger oss 2500. Så ser du här är att den där sista här är en mindre än den nästa rad. Så en mindre än den nästa rad, om man tänker så. Så det måste vara 2500. Jag gör här. Då blir det väldigt bäckigt. Här. 2500 minus 1 då. Det är exakt samma nummer. Bättre kanske. Men jag har inte kommit på det förrän jag har kollat facit. Den som jag har kommit på, den som jag har analyserat först här. Men det finns olika sätt att göra.